Uppgift 9, bestämsidan x, säger den. Så det här är en rätvinkelkliktriangel. Så har vi c upphöjt till 2 är lika med a upphöjt till 2, addera med b upphöjt till 2. Okej, så om vi börjar med x då, så har vi x upphöjt till 2, addera med n till katet. Det är 11,1 upphöjt till 2, är lika med, vad blir det? 11,7 upphöjt till 2, alltså det här är a, det här är b, det här är c. Så tar vi båda led med 11,1 upphöjt till 2. Den blir 0. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 11,7 upphöjt till 2. Så tar vi 11,1 upphöjt till 2. Tar vi roten ur till båda. Då har vi bara x nu då. X är lika med roten ur. Står där. Roten ur. Och sen parentes, det är bra att ni ska använda parentes. 11,7 i kvadrat, subtraherar med 11,1 i kvadrat. Så får vi 3,7. 3,7. Cirka 3,7 centimeter.